Oj, nu fastnade det. Här Hampus, skulle du ha den här då? Hur var det fint? Jag bara, oj. Nej men. Det gör det. Tar de den? Va? Tar de den? Den kan man också slänga. Så. Så fint. Ja. Åh, vad kul. Ja, kul. Piper om den. Man älskar